Varmt välkommen till Rapport kommentarer direkt. I studion har jag Beyond Frames vd Daniel Drambo. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Vi börjar med siffrorna. Nettoomsättningen 1,4 miljoner och en EBITDA blev förbättrad. Minus 2 miljoner. Vad är spontana reaktioner om siffrorna? Jag tycker de är nöjd med dem. Jag tycker att det ser ganska bra ut. Vi har haft ett starkt kvartal försäljningsmässigt. Vi har bara ett spel som konsolideras i siffrorna som heter Wands. Och vi mer eller mindre nästan tredubblade försäljningen på de stora plattformarna på det spelet. Så att intäkterna får man väl ändå ge en bra tendens, tycker jag. På kostnadssidan har vi också minskat kostnaderna, men det beror ganska mycket på att alla resurser har fokuserats kring utvecklingen av vårt nya större spel, Down the Rabbit Hole. Och då har det gått direkt till produktutveckling och därmed aktiverats. Så det har en redovisningsteknisk påverkan där. En punkt, Daniel, som jag tyckte var intressant som du skrev i rapporten, det är att det fjärde kvartalet kan bli historiskt i den mening att det är tidpunkten som VR verkligen slår igenom på riktigt. Och då vill jag veta, Q4 2019, vad betyder det för Beyond Frames? Vad var de viktigaste händelserna? Ja, det vi ser är ju att marknaden för VR-spel slår igenom och det viktigaste för Beyond Frames under kvartalet är kanske inte direkt kopplat till det. Vi ser förvisso att vi nästan tredubblar intäkterna på det spel vi har i marknaden och det är ju en direkt effekt av det här ökade intresset. Annars har fokus legat på framförallt utvecklingen av vårt nya spel Down the Rabbit Hole i fjärde kvartalet. Det är även så att jag har tillträtt som ny vd per 1 november. Jag tycker vi fortsätter där. Vad gjorde att du valde att bli vd i bolaget? Vad ser du som intressant i Beyond Frames? Jag tycker Beyond Frames är otroligt intressant med att vi har en exponering mot två intressanta segment samtidigt. Vi är dels exponerade mot spelmarknaden som är stor och växer. Och framförallt att man ser att vad vi spenderar vår tid mer och mer är på spel. Och det är den stora konkurrensfaktorn framöver, tror jag. Mm. Samtidigt har vi en stark exponering mot både VR och AR, vilket är jättespännande tekniker. Och ligger i framkant tekniskt. Så att den kombinationen tycker jag är väldigt intressant. Vi fortsätter där, för VR, ni nämner en rapport i bokslutskommunikén här om tillväxttakten på VR. Kan du inte berätta lite om den? Ja, det har ju inte funnits mycket data på hur spelmarknaden för VR utvecklas egentligen. Men i januari nu så publicerade Road to VR, en av de kändaste publicisterna inom VR-nyheter, en analys som baseras i officiell data från den stora plattformen Steam. Och de har alltså mätt hur många månatligen uppkopplade headsets det är, VR-headsets, på Steam. Och då får man en kurva som är väldigt positiv och väldigt tilltagande nu i de sista månaderna bara. Så att vi ser att användandet faktiskt har ökat med över 100% senaste året på den här plattformen. Så det är inte bara prognoser längre utan det är faktiska siffror? Nej, det vi har haft tidigare är så här uppskattade försäljningsprognoser av headset. Det ger inte liksom den verkliga verkligheten på rätt sätt. Och nu får vi verkligen hur mycket man spelar och använder sina headset, vilket är en viktigare siffra. Och även den visar på väldigt starkt tillväxt och en exponentiell tillväxt. Så att, väldigt spännande analys. Nu, en sak som jag kommer att tänka på då, det är ju när man får en sån här sektor som växer väldigt kraftigt så drar ju det ögonen till sig. Är du rädd för ökad konkurrens i det här området? Just nu i det här tidiga skedet är det bara positivt att det kommer bra innehåll till VR-plattformarna. Så stora, kända, påkostade spel från de stora producenterna som vi ser kommer nu, bland annat Star Wars och Half-Life som kommer senare i vår, är bara positivt för marknaden och driver nu den här tillväxten vi ser. Så att vi är egentligen beroende av att det kommer mer konkurrens och kvalitativa titlar. Mm. Det är också så att vi har som ambition att producera kvalitativa VR-spel. Och alla såna små firmer som finns där ute kommer kanske inte ha råd att hålla den här kvalitetsnivån som nu kommer krävas. Det gör kanske öppnar i framtiden för oss att samarbeta mer med de talanger som finns där ute. Formar om branschen lite grann. Ja, lite. Vi kommer ses igen efter Q1-an. Jag är lite nyfiken på vad tror du? Det händer ju väldigt, väldigt mycket i den här branschen. Vad tror du att vi kommer prata om då? Ja, jag tror det viktigaste är fortfarande att se att VR-spelmarknaden fortsätter växa och vi kommer säkert göra ett nedslag i den faktan. Mm. Vi kommer prata om hur Half-Life tog emot nu när det kommer i VR, vilket är en jättestor händelse i den här marknaden. Och vi kommer framförallt att prata om hur vårt spel Down the Rabbit Hole togs emot som lanseras den 26 mars. Jag ser fram emot det. Tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket.